kan få mig över halva plan med en raket. Det är bra. Ja. Då har jag en tank i alla fall. Ja, jag har en hel av det. Och jag har låsning. Det är ni som är långt upp på Tjotahejti i bergen. Ja, jag körde över en kille som låg där och sköt på oss. Ja, tack. Då vet jag att det är du som jag ska skjuta på. Died. Objective Bravo has been lost. Hey, can you get me right? I spotted an enemy sniper due west of your current position. Objective Bravo neutralized.
Läskigt. Man en sniper inne på E. Echo. Det är tillräckligt långt bakåt för att se den. Tog jag två helikoptrar med tanken. Nice. Tack, ja. Vilken skåd är ni? Ja, jag är ju inte, vi är ju inte på samma sida ens.
vilken skåd där du gör. Bra fråga. Jag låser precis sen här så kan titta strax. Du är inte i någon skåd. Går då? Där, den är full. Ja. Den finns i Bravo i alla fall. Nähe. Så, nu finns jag också där i Bravo. Anti-tank soldier, east of your position. Du använder ju någon som får sikte. Ja. Va fan? Ja. Ja. Kan man också säga. Dock så är det att utnyttja teknik. Ja, aimbot. Nu vänder de det här tror jag. Våran båt står i spån. Mm. Jättebra. Jag har precis spånat, jag har inte skjutit på sen jag dog. Ja, jag tror på tur. Nu sköt jag någon, men det var inte du. Vart är du någonstans då? Så jag kan skjuta på dig. Ja, Delta.
tiden. 12 i KS hade jag. Elva, sex. Det är knappt någon som skjuter på sin flan. Have guided missiles? No. Nope.
fan. There is one to the left of the building. My bad. Du har rätt på vad de vänder på det här. Hojsan. Det är sex bara. Tog ni in 350 på slutet. På denna servern ska man passa sig jävligt nog för att säga någonting om varken Ryssland eller Ukraina. Mm. Jag går och kissa, kommer se. Var ska du nu gå hedan? Man ska se om man hittar den här lilla veken som hänger och dinglar. Ja just det, hans lilla Neurosedunveke. Vad är det med han kommer tillbaka? Nej, varför då? Rogue Transmission.